jätteintressant med handboken, för det märker vi behövs. Både era medlemmar ringer faktiskt till oss som, och vill att då konstnärerna ska förklara för dem hur det här ska gå till. Så det finns ett stort behov, både från konstnärshåll och från de som beställer konst, att få den här handboken. Sen tänkte jag bara kommentera också lite det här med tidigt in i processen. För det finns faktiskt just nu riktigt, jag träffade några konstnärer igår som är anställda i Haninge kommun, som är inne i de här tidiga processerna. Det finns ett intressant projekt i Sundbyberg där man har påverkat man har ändrat byggplanen efter det här konstprojektet. Så det här pågår nu, att konstnärerna kommer in så här tidigt i processen, och det är väldigt spännande och viktigt sammanhang faktiskt. Så det är inte alls omöjligt. Nej, vi har också sett det här med regionplanerna, att procentregeln, och vi har lobbat för det förstås i de här planerna, och ser att det är en bra väg att få in det, och att medvetenheten faktiskt ökar. Jag tänkte att jag skulle bara fråga om det finns någon fråga här ute i publiken, för vi har faktiskt någon liten minut över. Där kom den. Ungefär, Martin Kuralsson, föreningen som konsulter. Finns det siffror på ungefär hur många kronor avsätter 1%-regeln varje år? Stefan kanske är närmast. Ja, det där är ju en återkommande fråga, kan jag väl säga. Vi kan inte riktigt svara exakt på det genom den här rapporten. Och det beror på det att den är ju, vi har bara tittat på ett år, 2011. Och vi har inte heller fått svar av alla. Och vi vet att en del av dem som inte har svarat faktiskt också satsar mycket på offentlig konst. Så att det går inte att räkna fram det, men jag menar, vi ser ju ändå att den stora marknaden är ju ändå på kommunal och regional nivå. Alltså det är ju, om man tittar på medel som går, om man jämför med staten och så, det är till exempel de satsningar, även om man lägger ihop Trafikverk och Statens konstråds anslag, så är det ju, ser vi ju på 2011 att det är en mycket större andel. Alltså det rör sig ju i alla fall på det vi har fått in på ett belopp på 70-100 miljoner kronor, så att säga. För att svara något på din fråga. Vi hinner en fråga till, och Ragnar har viftat. Jag skulle fråga om, jag har på med projekt med konstskolan, och då har jag ringt och pratat med kommuner och landstaden i Sverige. Och då jag hör att de som har på med konsten har väldigt blandad bakgrundsutbildning. Somliga är väldigt kunniga, andra har inte någon konstnär. Jo, det har vi väl i för sig, och det gör vi väl i vissa sammanhang. I denna frågan har inte varit på diskussion att vi skulle ha någon utbildning, men vi är inte direkt några utbildare i SKL, utan vi är ju medlemsorganisation som stöttar medlemmarna i olika saker. Och ibland, klart att om det kommer på medlemmarnas begäran, så kan man göra saker, men det har inte varit aktuellt. Sen vet jag också att det ser väldigt olika ut, och det är klart att vi har kommuner som är från 3 500 upp till vad vi nu är. Så att det ser väldigt olika ut vilken kompetens man har. Och därför menar jag att kultursamverkansmodellen och våra regionala kulturplaner har väldigt stor betydelse. För det är det vi har gjort i mitt län, Kronobergs län. Att då aktualiserar man frågorna, man har någon som kan stötta och hjälpa kommunerna i det här arbetet. För man har inte den kompetensen själv. Då får jag tacka den här inledande panelen, och jag tackar Rudolf, du måste springa iväg, eller hur? Ja, men det var jättetrevligt att ha dig här, men ni andra blev kvar.